H5 minus öppnar 60 och V5 minus 300, så det är stumt direkt. Ja. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! H5 minus öppnar 60. V5 minus 300. H5 180. V5 minus 150. Och så kommer H4 plus halvlång, nyper över litet grön. H4 plus halvlång över grön, nyper 120. H4 plus över litet grön, håll in här, 100. V4 plus långt grön. H5 plus 120. H6, ner över krön, 350. H5, över krön, lång, nyper, 80. H6, ner över krön, 250. V5 minus, över krön, 80. V5 minus 60, krön omgående, H5 minus till V6, upp, lyft, temposänkning. V6 upp, pass på, lyft omgående, H2 minus. 60, V3 plus över krön här, så ta ner, H4 minus över krön, 120. H5 till H5 minus, öppnar och knyper, omgående V2 minus i vägskäl. Öppnar och knyper över krön, trångt, öppnar och nyper trångt. H4, V4 plus, 80, krön V4 minus, förbi vägskäl 50, H5 minus, 250. Ta ner här nu, H5, stort lyft, 80, här får vi bromsa. Ja. V4 minus, kinks, 300. H4 minus över krön till V4 plus, upp. V6, 40, pass på. H5 minus över krön, omgående H3 minus, omgående öppen vänster rätt. H3 minus, uppgående vänster rätt. Nyper 2. 60. Prompt H2 nyper här, omgående V2 minus. Krön 40 och H2 är nere före lada. V4 öppnar och nyper 3. Nyper 3. 50, pass på. H4 minus till sprätt. Öppen höger rätt, öppen höger rätt. V3, 40 och 80. V2 över krön borta, sten inner. V2 över krön, sten inner. 40, H3. V5, krön till kort. H2 minus över krön, trångt. V2, sten inner, öppnar halvlång. 40, H2 nyper. Vart? H2 nyper här, över krön till H2 plus, sprätt. H2 sprätt och så V3 sten inner. H4 över krön, sten inner. V4 plus, ner över krön och öppnar och nyper, sten inner. Till H2 över sprätt. Kommer H2 över sprätt. Här, 60. V4 minus, lång, nyper och så öppen höger rätt över krön, ner. Öppen höger rätt över krön, ner här. Till lyft, ner. Pass på. V2 räcker ytter här, smalt upp, V2. Upp, krön H6 över krön 50. V3, halvlång, nyper 2. Nyper 2. I H5. Till H4, 40. V5, 60 och H3. Förbi lada 40, öppen vänster 1 över vägskäl trångt. Öppen vänster 1 över krön, vägskäl trångt. Här, trångt, stenar överallt, 60. Litet, H2 minus här, håll in, 50. V4 nyper, H3 minus. Till krön, trångt, V5, H6 över krön, ner 40, V2. V2 i botten här, 50. H6 över krön, sten inner, V5, 60, lyft ner, 50,
H2 till V2 plus över krön. H2 här kommer V2 plus över krön. 60. Litet krön. H3 till V2 minus över krön. V2 minus över krön här. 40. H3 minus. Upp. V3, sten inner. Och H2 minus. Håll i. Och så hornhåll vänster. Hornhåll vänster smalt. Hornhåll vänster smalt. H2 plus här. V6, 100. Lyft 40 och H2 minus. Öppnar över krön. H2 minus öppnar över krön. 60. Krön till V3 till H3. Till V2 minus. V2 minus är uppe. Sten inner. H4 minus. 50. Och V2 minus över krön. Trång tar ner. Och H2 tar ner, tar ner, tar ner. Och så kommer V2 plus. 120. H4 över lyft till sprätt 40. Tar ner. V3 minus. Öppnar över smal bro. Nej. Nej, det kan ta inte. H4 här lång. Ny för över krön. 50. V5 minus till H5, 80. V4 minus. En kilometer. Från H4 minus. V5, krön 150 över krön. Lyft 30. V3 plus, nyper över lyft. Nyper över lyft 3. H5. H50 och V4 plus upp till H2 plus över krön. Kommer H2 plus över krön. 40. V2 plus till krön. Till krön förbi mål. H4 nyper något. Förbannat. Vad fan händer nu? Den har drivaxel som har gått.